Hej Kasper! Ja, vad är det? Kan du skratta? Aj, du kunde! Du är så fin runt munnen. Har du ätit blåbär? Gott! Åh, vad gott! Oj. Hur många tänder har du? Har du 2? Ja, ska vi visa dem? Åh, vilka tänder! Fin kille! Ja, och glad! Hej! Oj, hopp hopp. Ska lite mer blåbär då? Ska du få? Vill du inte ha nu? Kasper! Kasper! Det är blåbär. Gott! Åh, vilken bra film det här blir. Jättebra. Åh. En kamera är det. Oj, oj.